Under måndagen gästade popgruppen det vet du, Nyhetsmorgon. Men DJ Hunk, gruppmedlemmen som alltid är avklädd, dök inte upp. Då hoppar Peter Gide in. Efter sändningen kastade han på eget initiativ av sig kläderna för att ta en avklädd bild. tillsammans med gruppen. Och Johan som är en av gruppmedlemmarna, sa att det var en show och att Peter har en otroligt bra kropp.